No, en pain, en pain. Stop. Stop, stop, stop. Ja, du fick poängen. Ja, du fick poäng. Bra jobbat, Iles. Får han att röra på sig? Rumpan mot mitten. Akta, akta. Bra. Inga poäng. Ja, ja, ja. Ja, ja. Bra. Backa, backa lite. Ingenting, ingenting. Släpp inte poängen nu. Äkta. Jobba, jobba. Kör, kör, kör. Bra. Fortsätta. 6-1 till dig, Iles. Bra kämpat. Bra! Bra! Axeln, du har! Axeln, kör, kör igen! 8-1. Bra! Bra! Det är slut. Nej. Eller, nej, ja. Jo, det är slut. Det är slut. Slut! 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 Bra! Två matta, två mål i en blå sekunde som heter André. Bra, Iles! Det är det. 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 Det är det